ni som har följt mig ett tag vet att det inte har kommit upp så mycket videos det senaste. Och det finns en ganska bra anledning till det. Och det är att jag är gravid. Och jag har faktiskt inte mått så himla dåligt. Men jag har varit väldigt, väldigt trött och jag har knappt orkat med jobbet. Så jag har varit tvungen att liksom kapa saker i mitt liv. Just nu är jag i vecka 18. Går in i vecka 19 på torsdag. Eller man. Det är 18 fulla veckor på torsdag och på fredag så går jag in i gravidvecka 19. Och ja, det här har tagit ganska hårt på mig. Alltså just med tröttheten. Jag är glad att jag inte har haft så mycket andra problem. Jag börjar dock få problem med höfter och jag har svårt att gå. Så att det är det som kommer att liksom ske nu. Så att det här blir liksom bara intron till det här. Jag tänker att jag ska väl också visa lite vad vi har köpt till bebisen och vad vi har fått och lite sådana grejer. Vi kommer inte ta reda på vad det är för kön, för att jag vill ha det som en överraskning. Och vi kommer inte heller... Nej, men det är så här, vi vet inte vad det är för kön. Och jag har köpt... Eller jag kommer köpa ganska mycket. Jag är inne på giraffer, tror jag. Giraffer och lejon. Och gult. Så att jag har lite grejer som jag skulle vilja göra. Men jag tänker så här att jag kan berätta lite om hur det var att få reda på. För att jag har ju alltid velat ha barn. Typ sen jag var ganska liten. Och det har varit någonting som har fattats mig. Men eftersom att jag har haft en del cellförändringar och grejer. Och har varit i lite så här korkade förhållanden. Så har det liksom aldrig riktigt känts rätt. Men nu så känns det fruktansvärt. Och det var inte alls planerat, utan det handlade mest om att vi var oförsiktiga. Det var inte så att vi försökte, men vi var oförsiktiga helt enkelt. Så, och det var så att händer det så händer det, händer det inte så, ja men fine. Och jag förstår att det här kan vara triggande för folk som har svårt att bli gravida. Och jag trodde att jag skulle ha svårt. Men ja, det gick fortare än vad vi tänkte oss. Och det var inte alls bra, för att jag åt ju ganska starka mediciner och allt så här, så att jag blev inte ens, det är klart att jag blev glad i typ 20 sekunder innan jag insåg att okej, jag måste få tag i en läkare, jag måste få godkänt på vilka mediciner jag får äta, få kanske byta preparat, och det här kommer vara ett ganska bra... Nej, det kommer bli tufft. Samma vecka som jag fick reda på att jag var gravid. Så skulle jag börja jobba heltid. Så, eller ja, det var... Jag fick reda på det i slutet på veckan och veckan efter då. Så att jag hade bara helgen, så att jag försökte detoxa ner så mycket medicin som möjligt. Jag fick en tid hos barnmorskan typ dagen efter. Och men det gick faktiskt ganska bra. Jag fick tid hos psykiatrin ganska snabbt också. Det var typ på måndagen. Så att vi kollade igenom alla mediciner. Jag fick en remiss till specialistmödravården för att kolla på ett tidigt ultraljud. Och sådär. Fast det fattade inte jag då, men... Så att jag kände inte riktigt, jag var jätteglad, men samtidigt så var jag jätteorolig för om någon av mina mediciner hade gjort så att det skadade vårt barn. För att det är nämligen en av medicinerna jag åt, sa de att nej, men det är svårt att bli gravid med den här. Och det var också därför vi liksom inte var så duktiga med att vara försiktiga, för att vi hade fått höra att det här
den här medicinen är ju som ett preventivmedel. Utav en läkare. Sen fattar jag att det inte är 100% allting, men ja, vi som sagt, det var inte helt planerat. Men vi är jätteglada och ja, det, allting har gått så smidigt. Visst, jag har mått illa och jag har varit trött och allting. Men med tanke på att jag fick dra ner liksom alla mediciner, så att nu äter jag mestadels bara vitaminer. Och det funkar bra. Och det trodde jag inte, att jag skulle kunna klara och leva ett hyfsat bra liv, har jag alltid levt. Men alltså, att jag känner att jag mår bra i kroppen. Så det var jätteskönt att det faktiskt funkade. Och vi valde att göra ett kubbtest för några veckor sedan. Då fick vi se hur bebisen såg ut. Och den rörde sig jättemycket och det var jätteskönt för att... De sa ju att det inte var så stor påverkan, för att vi insåg ju det här ganska tidigt. Jag var kanske i vecka 4 eller 5 när jag plussade på ett graviditetstest. Allting gick så himla fort, så att jag hann inte njuta utav det här riktigt, utan jag har gjort det sen. Men precis när vi gredde på det så kändes det bara, herregud, jag måste ringa hit, jag måste få en tid där, jag måste kolla med det här. Och jag var så jag kom bara in i det här, jag måste få reda på allting. Och då fick jag faktiskt det. Men stackars Fredrik då, han fick, ja, jag var kanske inte jättesnäll där. Jag tog testet typ, jag hade varit hos läkaren. Och du köpte ett test, tog det när jag kom hem. Och det visade sig att det var positivt. Då ringde jag då Fredrik, min sambo. Och bara säger att vi är gravida. Så att jag måste sätta mig och ringa till massa läkare nu. Så att du kan inte få tag på mig på en liten stund. Och då står han är ju fastighetsskötare. Så då stod han uppe på en trapp. Nej, på en stege, och han höll på att trilla ner. Kanske inte var jätte... Men jag ville bara berätta det för honom och säga liksom att jag vet inte hur det här kommer gå, jag vet ingenting. Jag behövde bara prata med någon, eller få säga det till någon, och sen ta tag i det på alla andra håll. Så då ringde jag ju barnmorskan först. Fick tag i henne med en gång. Eller jag ringde till vårdcentralen som jag har. Och då var faktiskt den barnmorskan... Hon var inne och hämtade ett papper i receptionen. Så hon tog mitt nummer. Ringde upp mig. Nästan med en gång. Jag fick en tid dagen efter. Hon tog alla mina mediciner som jag gick på. Och hon ringde upp sen igen och bara, det här känns inte bra. De här medicinerna känns absolut inte bra. Jag bara, nej, jag vet. De är för starka, men jag sa att vissa grejer har jag bara vid behov, så att jag struntar i dem nu i helgen. Så ska man absolut inte göra, men jag kände att jag tänkte så här, det var bara torsdag och fredag skulle jag inte jobba någonting. Jag hade inga lektioner då. Jag jobbade typ 75% eller vad det var. Men jag kanske bara hade en lektion då, så ja, men skitsamma, det klarar jag. Så att jag tog bort väldigt mycket mediciner, för att jag visste att det var en helg som skulle komma. Och att jag skulle till, vad heter det, psykiatrin på måndagen. Och så jag tänkte att jag safear. Alltså man får inte göra så, man ska ju absolut inte dra ner eller dra upp sina mediciner. Om man inte har fått läkare i rådan. Men jag ringde liksom
1177 och frågade. Och de bara, nej men det är inga jätteså, alltså så här, det är starka tabletter och du kommer att må dåligt utav dem. Eller att du inte tar dem. Och att du trappar ner. Men det är liksom inget vi ser som är farligt. Så då gick det faktiskt ganska bra. Så när jag säger att jag mådde illa typ där i början av graviditeten, det är ju för att, och jag vet inte vad som var gravid illamående eller vad som var abstinens över att jag inte tog vissa mediciner. Och liksom vänjande utav nya mediciner och allting. Sen var vi hos barnmorskan igen några veckor senare. Tog vi nya prover, för man får alltid ta så här prover för järn och grejer så här. Då visade sig att mina järnvärden ligger ganska bra. Men mina järndepåer är väldigt, väldigt uttömda. Och det är ju för att jag har ju väldigt svårt att få i mig protein. Så då har jag fått börja äta järntabletter. Och jag äter gravidvitaminer, gravid omega 3. Jag tar någon extra mot. I och med att jag äter... Just nu äter jag inte så mycket veganskt för att alltså jag får inte i mig den konsistensen. Och jag får inte i mig direkt någon heller, något annat protein, utan det är mest kolhydrater. Så att jag äter också på inrådan utav läkaren. Även, vad heter det, vegantabletter för att få i mig lite extra järn men också få i mig B12 och vad det nu var till. Så det är väl ungefär det som har hänt. Och ni ser ju, den har vuxit lite, den lilla magen. Inte jättemycket än, men tillräckligt för att jag inte får på mig några kläder. Och ja, det är väl det som livet är just nu. Ja, så alltså jag är, det kom verkligen som en chock. Och vi är så glada och jag är så lycklig över att allting går bra. Sen har jag ju lite rädslor kvar, men det är ju inte förrän i november jag ska vara rädd för det här, så att då är det lugnt. För att jag är rädd för liksom graviditeten och liksom förlossning och allting. Men just nu så känns det väldigt, väldigt bra. Och jag har precis gått på sommarledighet. Jag har ju lite kvar att jobba hemma, men de här två dagarna nu, det är tisdag idag. Vi slutade i torsdags. Igår så då låg jag med typ migrän hela dagen, har suttit och virkat lite. Idag så har jag legat och sovit, jag har diskat och börjat tvätta, men det är ungefär det jag orkar. Och jag tänker att det får vara så. Alltså jag tänkte ju att jag skulle försöka jobba klart och liksom lämna datorn och allting på skolan, men jag får inse min egen begränsning och bara nej, men jag jobbar när det känns bra. Och när jag inte liksom, jag har 8 veckor på mig, jag behöver inte pusha mig för det nu. Så det är ungefär så. Så jag tänker att nu kan vi gå ner och visa lite i källaren hur det ser ut där. Vi har faktiskt städat där också. Men jag har ju en hel låda med barnkläder och vi har 2 barnsängar, vi har ett skötebord. En andningskudde, lite grejer från Vanimeli som jag har beställt till bebisen. Jag har fått sponsrat då. Så, nej men det är jättekul. Så jag hoppas att ni kommer tycka att det är kul att följa. Just det, jag kan ju faktiskt gå in i min app här också. Eller jag har ju flera olika appar, men jag tar den som jag tycker är bäst. För de har ju gjort en, vad ska man säga, vi är 17 veckor och 5 dagar gravid. Och jag är beräknad den 28 november. Men i mitt huvud så tänker jag ju den typ 14 december för att då, vad heter det? Det är ju cirka 2 veckor efter att man senast blir igångsatt. Så att det är ungefär då. Så allting som innan det är plus.
För att en förstagångsföderska som jag är kommer antagligen gå över. Alltså det är ganska stor chans att man går över tiden. Så jag tänker att jag ska inte sätta så mycket liksom, fokus på det datumet som står, utan jag sätter det på det sista igångsättning, alltså det sista datumet som det faktiskt kan ske. Utan innan de börjar liksom fundera på igångsättning och sånt. Så allt annat är ett plus. För jag tänker, det är många som blir så här, jag har ju följt gravid vecka för vecka till exempel. Och det är många som blir så här ledsna när det inte blir på det planerade, eller när det datumet man har tänkt sig i huvudet liksom. Så här, de har ju liksom en app då som man kan se hur den ser ut. Den väger 190 gram och är 14,2 cm lång, så det är ungefär som en chokladkaka typ. Och det är väl till vecka 19 som det kommer hända mest grejer, för då växer den. Den kommer nu växa från 14 till 25, nästan 26 cm på 2 veckor. Så att då kommer ju magen synas bättre. Men jag tänker att jag ska göra en sån här liten graviduppdatering. Hörseln är nu utvecklad så att han eller hon hör det som sägs ganska tydligt. Så att vi kan börja prata. Öronen kommer på plats och ansiktsmusklerna har utvecklats för att kunna forma en massa ansiktsuttryck. Så kanske grimaserar barnet då till den. På samma sätt som man övar och andas så övar man ju också att använda liksom alla musklerna. Och det är ju liksom början till träning. För bebisen ligger ju i vatten. Eller, okej, vi har inte kommit på den namnen. Men vi tänker att vi ska kalla bebisen för kotten. För att kotten blir, det är lättare att prata om än att säga han, hon eller vad det nu är. Eller så här. Utan kotten då har fått sin... Den växer och ögonen rör sig längre mot fram. För de börjar ju ganska här, ögonen, så de rör sig framåt. Och näthinnorna reagerar på ljus. Och om man har ett ljus så ser den även där genom ögonlocken. Och rutinultraljudet brukar ges nu. Men vi ska ha det nästa vecka. I och med att det är semester så har det lite... Det har varit lite tomt om tid, ont om tid liksom. Och ja. Och det är så här, alltså min hjärna funkar ju inte direkt just nu. Jag tappar ord. Jag blir andfådd och vill bara gå upp i trappen. Alltså blodcirkulationen suger. Nu har jag suttit så här i nästan 20 minuter och nu har hela foten somnat och hela vägen upp hit så är det liksom som man säger här uppe, sockerdricka i hela foten. Så det är väl ungefär så som mitt liv ser ut nu. Det är inte så mycket mer och jag hoppas att jag kommer kunna vlogga lite mer än vad jag har gjort. Oh my god, det är så dåligt ljus här. Vänta, jag måste se om jag kan titta. Här kanske det blir lite bättre. Så. Tada! Nu är vi alltså nere i källaren. Det är därför det är så sjukt dåligt ljus. För att jag ska visa... Oj, mitt hår är kaos. Jag ska visa vad vi har till lille potten. Lite smått typ. Vad var det här nu? Just det. Alltså då så blir det likadant igen. Smidigt. Jag får ha hårt utsläpp då. Så. Jag vet inte vad som är lätt. Jag ska visa lite grejer. Liksom här först. Så det som finns är en babykorg, ett skötbord som man vecklar ut för att vi har väldigt, väldigt ont om plats, fokus, i lägenheten. Så att vi behöver vara lite smarta med hur vi planerar allting. Och fokuset är borta. Hello fokus. Hej, den vill inte. Nu kanske. Sen har jag 2 spjälsängar. Så det är väl det som är de stora grejerna. Fråga mig inte varför jag har 2 spjälsängar, men det blev så. Jag har fått en utifrån mamma och en
ifrån en kompis. Så. Sen har jag här. Det är en hel låda. Full med. Ja men typ så här tecken och lakan och grejer. Och sen här då har vi en låda som är full med bebiskläder. Men jag tänker att det här kommer jag visa mer en annan gång när jag kommer börja lägga upp i storlekar och grejer. Jag tänker att det tar vi sen, för det ska ju tvättas och grejer sen. Så det blir liksom en scen, det blir lite senare i graviditeten som jag visar vad det är vi har. Så. Nu ska vi se. Det jag skulle hitta här nere. Oh, herregud. Det jag skulle hitta här nere också var tyg för att jag ska sy en gravidkudde. Så det är det vi ska försöka oss med nu. Frågan är vad jag vill ha för tyg. Jag tänkte på det här. Det är ganska fint och jag har ganska mycket. Men jag vet inte om det är lite hårt. Fast man kan ju ändå lägga kanske någonting på. Men jag kör det. Man kan ju lägga. Jag får väl köpa en filt att ha på eller någonting. För den kudden jag gör nu, det blir ju en kudde som man inte vad heter det, kommer kunna. Gud, jag kanske inte ska stå här nere och prata. Den kudden jag kommer göra kommer man inte kunna liksom byta överdrag på. Så då kanske det är bra att ha ett lite tjockare tyg. Och så får man lösa det med att man har filtar och så på. Som man kan tvätta. Så går vi vidare. För det här är liksom. Ja, resten av grejerna som är här är ju. Typ. Kläder som jag har rensat ut. För att jag inte kan ha. Så mycket kläder längre. För magen är i vägen. Sen har vi ett projekt här. Dockhus. Det kommer jag sätta med mig i augusti. Så då får ni se på det. Tvättstugan. Så. Nu ska vi se. Här blir det typ ännu värre med ljuset. Vi gör så att vi tar in det här. Så. Jag kommer gå dit och så hämta in. Jag har då en åkpåse i svart. Den har jag fått låna av min kompis Sandra. Sen har jag då en amningskudde med Mumin. Vi vet faktiskt inte vad det kommer bli, så att jag köper ganska neutrala grejer. Jag har en jättefin kudde som man har liksom på golvet. Som är en kanin från Bamineli. Jag har en åkpåse i chunky-sticket. Här ligger det en bok här nere och lite. Här ligger det ett set med spjälsängs. Så kommer en bok från Manny Meli. Och sen har jag två. Vad heter det? Jag har. Från den här boken.
finns det... Jag har... Åh oh, gud, det syns så dåligt. Vi har två tavlor, jag kan lägga in bilder på dem istället. Så. Så det är väl det jag har. Tror jag. Så de är här nere i alla fall. Och sen har jag faktiskt en sån här jättestor chunky stick, eller virk, nej jag stickade den här faktiskt för hand. I gult, orange och grått, för att jag vill ju ha mycket gult. För att jag vill inte sätta någon typ form rosa eller någonting, säger jag. Och då kommer jag visa nästa grej, och då kommer det liksom gå ihop. För jag köpte ju det här till mig. Det här är alltså en spets. Det här köpte jag innan jag visste att jag var gravid. Tompom så har jag vid sängen. Och en spets sänghimmel. Så jag hoppas ju att vi får använda ut det här. Men än så länge så vet jag inte riktigt. För vi vet ju faktiskt inte vad det kommer bli än. Just det, men här kanske man ser... Nej, man ser dem så sjukt dåligt. Ja, här är i alla fall de två postersen. De ska jag ta upp i en utav... vi har en jättestor tavla som jag ska sätta in dem i. Men det är också någonting jag kommer göra senare i graviditeten. Så det är det som finns här. Där uppe har jag en babysitter och en gåstol. Som faktiskt ska ner här nästa gång. Men jag tar och visar dem där uppe. Så vi ses där uppe helt enkelt. Så. Men det syns... Men det vi också har är en liten samling med böcker. Bland annat en specialutgåva med H.C. Andersens. Första... Eller... Det är sex band. Har inte blivit använda någon gång. Utan de har köpt jag på en loppis. Yngste Karolinen. Det är en bok från Fredrik. Bland tomtar och troll. Vann i Meliboken. Pyssla med Findus. Och Pelles blåbärsskog. Ja, någonting. Pumpan, Månulvarna och Kattresan. Jag tycker om när det är lite äldre. Den här tavlan fick vi igår. Tänker jag ska vara i bebisens rum. Och sen har vi ju då den här. Ska vi se om vi kan... tända upp lite. Så då har vi här en lärargåstol och en babysitter. Så det här ska ju också ner till källaren. Så det är väl det vi har just nu. Så får vi väl se vad som behövs. Jag ska liksom skriva en liten inventarielista på vilka kläder vi har och vad vi behöver ha för kläder och så här grejer. Strumpor vet jag att vi behöver, för det har vi typ 3 stycken. Så det kommer vi behövas. Och ja. Sen är det en massa tråkiga grejer, blöjor och sånt. Men det löser ju sig till slut. Men ni får ha det så bra så länge. Så ses vi imorgon igen, för jag kommer försöka göra en video om dagen nu hela juli. Så, alltså det här fokuset, jag fattar ingenting. Så ha det bra! Hej då!